Och hela tiden tar vi jinka upp här är en klätterroute är alltid ett cruisepunkt till ordentligt strauna och ringa punkter och det var en sån isvecker som låg här att när vi det gincha en 24 timmar och klättra upp jag han och det ska gänga ordentligt kött till att det ska gänga framför det kommer under så man får fullt av sån stor isklumpen i hötten. Man ska klättra upp i öx, det ska gänga ordentligt kött och ta han knäcka och bräcka och lute och det var chans alltså och det har vi så för om man efter tar han blir näckmar levande och ta var vi så jävligt örvida vi hade varit så tunnar luft vi var små vi hade inte ätit och druckit och igen är ganska 20 timmar då vi hade inte sov i redan nätter så det var så rikt att koordinera och vi var bonden så tatt samman eller stått med till någon och då skulle vi hoppa vi skulle klättra ner i jögnet där alltså när isvägen och hoppa men vi skulle hoppa för skott jag för nu och tackla alltså jag var så görvet då så jag hoppade för sagt eller för dåliga jag vet inte men det är inte hur ju en sån där gletscher sprunka som är ända läs faktiskt men jag gick fast i två och Arna så tar hålla vi upp guiderna så att han att tar hade nog inte färd trutja guider att jag vet inte folk och att starta för flyger. Det är inte ordentligt det var helt okej alltså. Men det gick fort. Vad hugsa du samman om tidget tar du nu löjder att rösa färna. Vad tankar har du? Alltså färden är brött några grundläggande det är mer. Det är helt säkert skolan och är Mont Blanc och går att andra Mont Blanc. Kan slett inte beskriva det i en stuttar utvarsättning. Men det att leva på döden är uppbjörg som du inte anar och du klarar att det är helt fantastiskt. Och det är överskana allting i min liv. Och i min gerans det är näkt ting som är åtta på så långt till att jag klarar hatta så klarar jag inte inte. Man har också sammanbörj. Ja, och så var det som heter uthållande det lär man ju. Det är visst inte att det var till det begrepp uthållande, halta ut. Det kan du bruka allt och alltså hvis du sitter en jävla ointressant och funte så kan du huxa ja men alltså hvis du klarar 14 timmar på Mont Blanc så klarar du 30 timmar här. Så i Brustadland. Går runt tar man häcken att min Facebook-profil så är det mynter ur Sheran Neck från London här i Grönland och USA och Dubai och Rumänien bara för att nämna några få. Flera av som London är kanske inte akkurat det som vi vill mäta som typisk färdamål. Är det tillvita att du först hälsar stöd? Ja, det är det helt säkert. Och som är överviset, det är alltid stått lär. Det är inte charterfärd? Nej, det är det absolut inte. Får man några mer på sjur tar man för en affär som man inte ordentligt vet vad det händer? Det är alltid är. Alltså, jag har alltid att en charterfärd är som stått lär. Men hon flyter inte näka in i ut här. Men affärer av en arrangör i Grönland i Viker och köra vid hundasläde och så vid tältet och klättra upp i Mont Blanc och cykla i Karibien och cykla det som jag akkurat har gjort i februari och mars. Det flyter några ting. Det har alltid en charter för det. På samma mata. Själv inte rona läst alltså. Men krävde inte något sånt mer att skulle leva på en sån affär i Montland här som man vet vad händer, man vet var man ska bygga och så är. Jo, det gör det nog, men jag har alltid inte gjort något om det kräver något. Har du något värre än en mindre charterfärd eller en cruisefärd? Ja, ofta. Jag är en för cruise och ofta charter. Hvis du ska lysa månen och en färd här som du först själv till döms har du varit i Karibiska haven och sylt med till och så en charterfärd eller en cruisefärd. Vad är det i huset månen här? Alltså månaden är nu silte vi i Karibien vi åker egna båt. Det var inte en som vi leja av. Så vi fick inte förerande. Vi skulle själva skicka för vi var 4 konfolk kvällsvis. Vi skulle själva skicka för att han silte och att inte är helt och det är bråttom så måste vi själva skicka för att ordna det eller skicka för att det blir ordnat. Det ger något helt annat. En charterfärd är fin men hon får inte något adrenalin upp i det alltså. Det är en cruisefärd heller inte. Och du kommer i kontakt med ett land på en annan måte. Man kan vara charter för utan att veta om man är i Spanien eller om man är i Tyskland nästan.